Abacus. Abacus. Elephant hamn. Fick plats. Bengton Hills. Där ligger Jemma. Väldigt fin. Fick precis plats där. Någon meter kvar på akten och en decimeter före. Hej så. Delta Voyage to pilot, good afternoon. Ja, här seglar vi och gör. Vi gör så mycket som 7,6 knop just nu. Och Jenna kan är uppe. Vi har huvudskäran babord och norsten rakt föröver. Det är skönt, Bengt. Det är skönt. Bengt, varför gungar du så på båten för, Bengt? Varför gungar du på båten så? Jag har ingen aning. Jag har aldrig varit med. Thank you.
Lite gott. Det ser bra ut.